Det där omtalade vattnet, det ska jag gärna vilja se lite mer om. Hej! Hej ungdomar, vi heter Refused, kommer från Umeå. Ska vi spela? Vatten! Så går under kriteriet stil, idé, rött, tanke, en låt som heter Rather Be Dead. We'll be right back.
Det finns alltså ingen medhörning alls, Andreas. Okej. Okay. Vi måste ha mer vatten. Här är arrangören. Ja, öppna gärna dörren lite grann, för det blir så varmt här nu. Okej, det är någon som har tappat plånkan. Vi ska lägga lite lägg och så ska vi typ skämma ut den här killen. Okej, den här låten... Den här låten heter Circuit Paper. Okej, vi kör den här punkt och breaks nu. Ja, på en gång. Ja. Thank you.
Måste ha mer vatten på scenen. Vi snackar typ lite som det här. Typ en hink vatten skulle vi behöva. En hink vatten skulle vi behöva. Okej. Så länge som... Så länge som vi håller på att tjata om kapitalismens jävla åkommor och vad de gör med vår värld. Och här har de låtar som handlar om precis det. Det heter Burn It. Värmebölja på som ny innebörd bara så här. Okej, den här låten handlar om... Nu kommer vatten. Tack så hemskt mycket. Ungdomarna i publiken snor vårt vatten. Men det är okej. Ni är en del av det här också. Det här är något som heter Life Support Addiction som handlar om att man vill gärna vara en del av någonting och för det mesta blir det typ bingo, lotto och krogen, men idag har det punkspelning istället. Thank you.
Exceptionellt jävla varmt alltså. Jag spelar en låt som handlar om Nu ska vi spela en låt som heter Return to the Closet. Som handlar om handlar om schyssta homosexförhållanden. Är du med? Damn it, stunt fuck you for playing along, break to the surface, only to suffer. You didn't get up to me. Burn with your size found, but not I will explode. I will explode you. We're all beautiful. We're all we'll be right back.
up. We are the charge. We are the charge. We are the charge. Tack. Okej, det där var Andreas. Vänta, vi tar bort tejpen och så börjar vi om. Vänta i 2 sekunder. Hallå, snart blir tillbaka med lite nya. Det blir lite mer låtar. Jag var på att fixa lite här. Det är typ för alla pengar som någon betalar och lite det till. Okej, ska vi sätta av en jävla rockdänga i revolutionens tecken. Det bästa som finns skulle kunna vara att kasta stenar på poliser eller kasta stolar in i bankfönster, bränna flaggor och krossa regeringar. Det låter som en kuritan. Thank you.
klassen i form av stil och form av idéer. Idag är vi som bjuder på bakgrundsmusiken i den här revolution. Oj. Just David, David, satsar på trummen här borta. David, han har tagit Jonas med fyrkillen Eriksson på bas. Han har tagit Kristoffer, David 79020, Svente Stel gitarr. Och här är Jon efter Brooklyn, gitarr. Och där kallar det här som, vi fortsätter med låten va, vi fortsätter med låten. Ja. För statskupp. Så att det ska vi typ göra nästa vecka. Lediga tänkte vi göra en statskupp. Typ slänga bort den totalt inkompetent hela fake demokratin vi har nu och ersätta med en riktig folkstyrd grej. Nu spelar låt som heter Last Minute Pointer. Den börjar stänka på. Den handlar om att om du tycker att det var tråkigt kväll så är det ganska mycket ert fel. Jag menar, vi är okej. Okay. Om ni inte gillar oss så är det en sak, men ni kan ju ändå ha kul. Man heter Last Minute Pointer och handlar om att om man tycker saker suger så gör man något åt dem själv. För att det är som inte att vi kommer att göra det åt er. Ja.
what's in my shine? With blood in my eyes, ah, what's in my eyes? With blood in my eyes, ah, what's in my shine? Tack så mycket. Okej, jag tänkte bara läsa upp en kort dikt för er. We got the right to choose, and there ain't no way we'll lose it. This is our life, this is our song. We'll fight the power that be just. Don't pick on our destiny, cause you don't know us, you don't belong. Okej, tack så mycket. Första gången vi kommer till stan och det var ju varmt utav helvete om man säger så. Vi tänkte, jaha då, är det så det var? Så att ni menar att det är ganska kallt och alla andra man spelar och helt plötsligt bara varit det jävligt varmt nu. Nej, vi tänkte avsluta med en låt. Vi tänkte faktiskt... Vi har ju redan spelat Ponto Breaks en gång. Okej, vi spelar Ponto Breaks igen då. Okej, vi kommer att spela en låt som heter Pump the Brakes, Symbols, Everlasting, samtidigt. Everlasting! Samtidigt spelar vi de tre låtarna nu i en lite lätt omgjord version. Det stänkas bara med. Jag vill säga något. Precis, vem var det som sa det? Det var han. Han ska presentera nästa låt. Fifth freedom! Everlasting! Pretty face! Everlasting! Ja, sista låten. Det är typ... Ja, här är det. Now we're perfection. Start to cross the map. Pain to be to pull me through. I've never made the pain to you. Weak one's a continuous weak one. When it hurts, won't be last. Cause it hurts, make it harder to find. Dream is a lie. That made me. That made me. That made me. Ego dead, friends and people, cousins and fan. What's it called? Constant comments, constant daydream, constant drive, constant abuse, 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 constant comments, constant daydream
så hemskt mycket. Vi har tog kris. Tack. Okej. Okej, då ska jag sjunga. Så kan de få gå hem sen. Kom hit så kör vi en låt till så kan ungdomarna gå ner från scenen i alla fall. Så spelar vi en låt till. Vi har ju spelat skitmånga låtar nu tycker jag. Det var ju den vi spelade precis nyss med mig på trummen. Ja men vi ska spela en gång till. Jag väntar på... Oj. Det var skitjobbigt. Vi tänkte spela en låt till så fort de andra medlemmarna i vårt band kommer hit. Och sen, där är de! Slå er fan för fan bara. Okej. Yeah.
ska avsluta kvällen nu, för att nu... Nu är fan... Nu är vi nära döden här, så nu spelar vi sista låten. Det är någon som har snott ett par trumstockar av oss, det var råtaskigt. Ja, det är en jävligt dålig stil. Sen, oj, vad skulle du göra med om du hittar på någon kille som snodde dina trumstockar? Mina? Jag skulle bli väldigt förbannad, för det kostar jävligt mycket att köpa ett nya. Ja, hör den. Precis, han hade så rätt som... Fucking bastards! Sen kör vi en låt som heter Fucking Bastards. Ska vi inte köra den? Kan jag låta som heter Fucking Bastards till en vecka innan? Nej! Bastards, det var en boogie rock. Boogie rock edition. Jag ser absolut ingenting. Fegisar. Okej, den här låten är sista. Jag ser alltså ingenting om här. Hörrni ungdomar, vad gör ni? Ruin trumstockarna kommer Micke Berg att förfölja er. Och typ... säga taskiga saker till er. Det är bäst ni är med honom. Man kan köpa tröjor av Micke. Micke är den duktiga försäljaren som är lite sjuk idag. Så att, det är synd om dig, Micke. Du är ful, sjuk och korkad. Det här låter som ett voodoo people. Det är fan det sista jag tänkte spela idag. Och ironin med det hela att jag spelar inte ens. Alltså, ja. Kör du, men du kan börja stänka. Är det du som börjar? Ja. Ja, jag tycker också det. Stänka, vi börjar med dig. Du sätter igång. Boo!
Tack så mycket, det var kul.